Shortsäsongen är definitivt över för banmästare Marcus, och man anar nästan att det blir jobbigare och jobbigare att sköta banan för varje vecka nu. Ja, nu börjar perioden då vi kommer få börja köra nätter och sådär, men än så länge har vi klarat oss. Men ja, det kommer snart. Vad är förutsättningarna för de som ska kvala till Breeders idag då? Ja, det är goda förutsättningar. Jag har dragit bort 2-4 som vi la på i onsdags. Det var väldigt mycket grovt, så det ligger åt sidan idag, och 0-4 är pålagt, så det ska gå att köra valfri balans. Barfota funkar? Inga problem. Vad trevligt. Då så, då hoppas jag att du får en fin dag idag. Tack så.